Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om filosofi under antiken. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag är utbildad SO-lärare. I den här föreläsningen och videon så kommer vi att titta på de stora tänkarna och filosoferna under den här perioden. Bland annat då exempelvis Platon, Aristoteles, Sokrates med mera. Och jag kommer som vanligt att avsluta den här föreläsningen med lite diskussionsfrågor och mina källor. Men låt oss då börja med antikens Grekland. Framförallt så gäller det här stadsstater som Aten och Sparta, som var de två dominerande staterna i Grekland under antiken. Många kända filosofer kommer just ifrån de här två staterna och framförallt så gäller det Aten. När det gäller själva filosofins historia så startade den med en person som heter Thales. Thales han levde mellan år 600 f.Kr. Och 500 f.Kr. Det är faktiskt lite oklart när han existerade exakt, därför att det finns lite, vad ska man säga, källor från just den perioden. Men vi vet att han är den första dokumenterade personen som i princip ägnade sig nästan uteslutande åt att fundera kring universums ursprung och natur. Varför just då i antikens Grekland? Ja, förmodligen så höll man på med filosofi även i andra områden långt innan. Exempelvis Egypten eller Mesopotamien, alltså sådana här stora avancerade flodkulturer. Men vi har färre källor från just den perioden och de civilisationerna. Därför så är det så att man brukar framförallt titta på antikens Grekland när det gäller filosofins uppkomst. Därför att vi har mer källor, vi vet mer vad de här personerna faktiskt tyckte och tänkte och att de har existerat. Dessutom så var det så att i antikens Grekland så värdesatte man vetenskap och visdom väldigt högt. Och att man kunde ägna sig uteslutande åt sådana här frågor har att göra med det samhällssystem som man hade i de här grekiska stadsstaterna. Det vill säga det att man hade skapat en väldigt privilegierad grupp människor som också brukar kallas för medborgare. I exempelvis Aten så hade de här människorna rösträtt. Medan den stora majoriteten, däribland kvinnor och invandrare, inte hade rösträtt. Och i och med att man hade en sån stor grupp slavar som utförde i princip nästan allt arbete, så kunde man på så sätt skapa en överklass som istället kunde pyssla med andra saker, däribland vetenskap och filosofi. Och filosofins grund ifrån början är också på så sätt vetenskapens grund. Det här med att använda sitt förnuft, att tänka rationellt, att observera olika händelser och dra slutsatser. Så på så sätt så hänger vetenskap och filosofi väldigt mycket ihop. Båda har samma start. Sen under 1800-talet så kommer det ske en splittring mellan filosofi och det vi idag kallar för naturvetenskap. Men innan 1800-talet så var de samma sak. I antikens Grekland så fanns det också personer som inte höll på så mycket med vetenskap eller med filosofi, utan istället det här med språket. Och ifrån början så finns det därför ett väldigt tätt sammanband mellan filosofi och språk. Därför att man började då analysera språket på ett annat sätt än tidigare. Hur skulle man exempelvis bli mästare på att tala och debattera, därför att det här var någonting som framförallt var viktigt i exempelvis Aten, där man då hade rösträtt och där man höll stora politiska möten på Agoratorget. De som var duktiga och skickliga på att debattera var ju de som lyckades övertyga flest och på så sätt få ett väldigt stort politiskt inflytande. Och de som var riktigt duktiga på att debattera, det var en grupp som kallas för sofister. Och sofister, de gjorde sig kända därför att de kunde i princip göra de absolut svagaste argumenten till de absolut bästa och starkaste argumenten. Men de avskyddes av andra filosofer, exempelvis Sokrates och Platon. Därför att de tyckte det var fel att vissa människor tjänade pengar på att lära ut hur man i princip skulle bara kunna använda dåliga argument men få det att låta mycket bättre än vad det faktiskt var. De såg det här lite grann som bluff och bedrägeri.
Sokrates, han föddes i Aten runt år 470 före Kristus. Och han är en av de absolut kändaste filosoferna. Han höll på att grubbla på saker som exempelvis, vad utgör egentligen ett gott liv och hur ska man leva korrekt? Hans svar på det här var att man skulle fokusera på det han kallade för dygder. Och de dygderna som han tyckte var viktigast för att skapa då ett gott liv och ett bra samhälle, det var mod, rättvisa, måttlighet och visdom. Han vart också faktiskt utnämnd av oraklet i Delfi till den absolut klokaste mannen i världen. När Sokrates fick reda på det här så ska han ha svarat, ja, det är väl för att jag vet att jag inte vet något. Och det här är någonting som man därför förknippar med honom. Hur dog då Sokrates? Ja, han blev faktiskt dömd till döden 399 före Kristus därför att han var väldigt kritisk emot religion. Och det här sägs ha liksom bidragit till ungdomen i stadens förfall. Och många var därför väldigt kritiska mot Sokrates. Och han tvingades därför att dricka en giftbägare, vilket han gjorde och därför dog han. En person som kommer efter Sokrates, det är Platon. Han hette förmodligen inte Platon, utan han hette förmodligen Aristokles. Men han kallades för Platon, förmodligen av sin familj eller av sina brottarkompisar, därför att han hade så kallade breda axlar. Ett tydligt filosofiskt exempel från Platon då, det är det här med att grottan är min värld. Det vill säga det att Platon målade upp ett scenario där man skulle ha en eld bakom sig i en grotta. Sen så skulle man vara fastkedjad och inte därför kunna titta bakom sig. Då skulle man bara se skuggor som dansade på de här grottväggarna. Och enligt Platon så var det här ett exempel på hur vi bara kan se en del av världen och inte veta egentligen vad som är sant eller falskt. Därför att det är för svårt för människor att greppa och förstå. Det krävs för mycket kunskap. Så att vi ser bara en viss sak och det är det som vi definierar eller ser som verkligt. Platon gjorde sig också känd därför att han förespråkade ett annat samhälle än det som fanns i Aten vid den här tidpunkten. Han ansåg att den här demokratin som han hade skapat i Aten kommer förmodligen att leda till korruption och bedrägeri. Och därför så ville inte han att människor skulle få rösta fram vem som helst som styrde, utan han ville istället se en sorts vetenskapligt råd där bara då, alltså filosofer skulle styra tillsammans. De skulle sitta ner och diskutera och debattera, men det krävdes som sagt en viss typ av intelligens och kunskap för att man skulle få sitta i det här rådet. Han ville också dela in samhällets medborgare i tre olika klasser. Ledare, väktare, alltså en sorts soldater slash poliser och bönder. Vilket har påverkat exempelvis filmer som Divergent. Och ja, det här samhället som Platon ville se istället, det skulle som sagt vara en sorts meritokrati, det vill säga ett system som är byggt på meriter. Och enligt Platon så skulle intelligens och dygd vara de sakerna som avgjorde vilka som skulle bli ledare och vilka som skulle bli väktare och bönder. Efter Platon så har vi en filosof som heter Aristoteles. Aristoteles föddes år 384 före Kristus. Och han blev känd därför att han var också exempelvis lärare åt Alexander den store. Och han ska ha blivit känd för att han har sagt saker som exempelvis ”Jag tänker, alltså finns jag”. Aristoteles ansåg också, precis som andra filosofer vid den här tidpunkten, att vi kan egentligen inte veta vad som är sant eller falskt. Därför att vi kan bara exempelvis konstatera saker som att ”Jag tänker, alltså måste jag finnas”. Resten skulle rent teoretiskt sett kunna vara hallucinationer. Det skulle kunna vara som sagt inbildningar, missbedömningar med mera. Men han sa också det att vi måste ägna oss åt kunskap därför att det är kunskap som ger livet en större mening och också mer njutning.
För att samhället ska gå framåt så måste vi försöka med saker som vetenskap, olika typer av experiment, att lära oss mer om verkligheten. Och efter då Aristoteles, Sokrates och Platon så var det personer som höll på med det som de pratade om och skapade på så sätt olika filosofiska skolor. En sån här skola var stoicismen som handlar väldigt mycket om det här med återhållsamhet och självkontroll. Alltså att man inte bara ska hålla på med saker som man njuter utav utan att liksom tänka steget längre. En annan person som var väldigt duktig när det gäller filosofi, det var den romerska kejsaren Marcus Aurelius. Han brukar därför också kallas för filosofikungen. Det är för att han ägnade en väldigt stor del av sin tid åt att läsa på om de här gamla filosoferna. Så jag hoppas nu under den här föreläsningens gång att du har lärt dig lite mer om antikens filosofer. Framförallt då Platon, Aristoteles och Sokrates. Och är det så att du vill fortsätta sitta ner och diskutera filosofi under antiken så skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad visste du om antikens filosofer innan den här föreläsningen? Lärde du dig någonting nytt och i så fall vad? Och vad tycker du om Platons sätt att styra ett samhälle? Föredrar du det systemet eller vill du ha en demokrati? Och varför? Och vad tycker du egentligen om Aristoteles? Var han den smartaste tror du vid den här tidpunkten? Varför och varför inte? De källor jag mött för att göra den här föreläsningen och videon är framförallt Filosofins historia av A.C. Grayling men också Wikipedia filosofi. Men är det så att du fortfarande undrar över någonting så kan du alltid lämna en kommentar. Du kan alltid skicka ett mail till mig så lovar jag att jag ska kika på det så fort jag bara kan. Annars får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge. Hej!